välkomna till våran intervjustund som vi ska ha idag. Idag ska vi träffa ett annat tvillingpar, och det är inte vilka tvillingar som helst, utan det är Marcus och Martinus. Jag skulle säga att de är ju så himla härliga, pigga och spralliga. Och vi hoppas ju att de ska lära oss några danssteg. Vi är inte så bra på att dansa. Vi är lite stela i höfterna och sen undrar vi hur de tycker att det är att vara tvillingar och bli jämförda och sådär. Tycker de att det är lika toppen som vi tycker? Ni får hänga med! Kom! Hallå. Hej! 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 Kul att träffa er! Martinus och Marcus. Yes! Superskoj! Är det många som tar fel på er? Ja. Inte så mycket längre nu. Nej, men liksom, visst är det första gången vi möter oss så tar det väldigt mycket fel. Ja. Men när ni pratar i telefon med era föräldrar? Nej, för ni hör det. Ja, vi hör det här. Ja, för våra mamma brukar ta fel. Det kan man, kan ringa, man kan ringa och säga, hej mamma, det är Jelka. Hon hör inte. Hon har ingen skillnad. Hallå, hur kändes det att sälja slut alla biljetter till Globen på 14 minuter och 25 sekunder? För det är så det stod där. Ja, jag tänkte inte ihåg det. Ja, men jag tänkte 25 sekunder stod. Det var faktiskt 24,5. Ah, okay. 24,96,66. Men hur kändes det? Nej, det är helt sjukt. Alltså, vi hade ju aldrig tänkt till att vi skulle sälja ut Globen i det hela tatt. Inte det? Nej, så det är helt sjukt. Speciellt när vi också gjorde det 2 gånger. Ja. Mm. Ja, det är... Yeah! Hur skulle ni beskriva känslan när ni står och hör att alla skriker och ska gå ut på scenen? Alltså det är ju den bästa känslan då. Det är ju otroligt kul. Ja. Är ni nervösa då? Nej, vi är inte nervösa, men vi får ju mycket mer energi ju mer gal fansen våra är då. Ja. Då ju mer energi får vi då. Men brukar ni säga kika ut så att de ser lite grann? Nej, det är okej. Ni gör entré. Hi Sam, we're here. Men blir ni aldrig nervösa? Nej. Men i början då? Vi var inte nervösa när vi var på Melodi Grand Prix Junior. Vi var ju 10 år så vi förstod det inte helt. Nej. Men lika före vi skulle på scen så var vi lite sån, hä? Ska vi på den stora scenen och få så många som ser på TV? Ja, vi blev liksom gal, men det gick fint heldigvis. Ja, vi kollade på trailern till er film. Mm. Både jag och började ju gråta. Men vi tror också att det är för att vi har barn. Vi är ju mammor. Och kände så här, vi är så stolta över er. Ja, men dock måste se på filmen vår, det är väldigt fint. Ja. Pappa har också sett filmen 20 gånger och pappa har grått var ensam. Ja, det är så fint. Ja. Hur känns det för er att göra låtar på engelska? Det är ju mycket vanskligare än att synka på norsk. Det är det säkert. Men det är ju ett helt nytt nivå. Det kan inte bara du kan inte bara synga engelsk, men det måste höras engelsk ut också. Mm. Ja, är det svårt? Ja. Men ni fick någon extra kurs eller? Ja, från USA som kan lite norsk som lärde oss det. Mm. Han kan fullt amerikansk och så han bodde i Norge 25 år då, som förstår norsk. Ja. Så det gick väldigt fint då. Men är det några speciella ord som är svåra? Nej, inte nog väldigt. Jag tycker YouTube. YouTube, hur säger ni YouTube? YouTube. Jag kan inte det. YouTube. Men jag tror i sån Amerika eller sånt så säger de YouTube. Tube. Ja, det är svårt. Eller YouTube. Ja, det är... Vi vet inte. Our new video on YouTube. Det låter bra. Sen undrar vi, ni hoppar ju väldigt mycket. Och dansar och dansar. Ja, jag hoppar. Ja, studsar. Vad heter det på norska? Hoppa. Men hur är det att sjunga samtidigt som man... Det blir liksom där... det kan ju bli lite sån av och till, men det går bra fint. Som regel. Mm. Men måste ni träna någon kondition? Alltså... Ja, vi gör ju det. Ja. Vi spelar ju bland annat fotboll och så tränar vi kondition och styrka och lite forskjellig, va? Mm. Ja. Det är mycket kärlek i ert nya album. Ja. Mm. Har ni någon käresta? Nej. Har ni haft det då? Nej. Nej, aldrig. Längtar ni efter det? Ja. Hur ska en käresta vara? Egentligen så tränger jag bara vara liksom snill och sätta allt det egentligen tränger. Så ja. Du då? Detsamma.
snill, så ja. Ikke noe sånn kresen på hvordan personen skal se ut. Nej, insidan är viktig. Men skulle ni kunna gå på dejt med ett fan? Ja. Kul. Säg något så. Kul. Det är kul. Alltså, kult. Kult. Är det coolt? Ja, kult. Kult. Du är kul. You're cool. Ja, men jag är om hon är rolig då, fast inte rolig. Gej. Och rolig är stilla. Ja, eller? Ja, rolig. Lugnt. Ja, rolig. Lugnt. Jag har jobbat i Norge. Angelica var lite mer orolig att hon skulle förstå. Jag förstår. Jag förstår väldigt bra. Okej, då. Vi förstår dockers svensk väldigt bra, va? Ja, men det är ju härligt att det är... Alltså, det är alltid åt det hållet. Ja. Man är orolig, men ja. Bra! Ja. Bråkar ni något? Inte så mycket, nej. Men om ni bråkar, vad bråkar ni om då? Jag vet inte, det är inte sån, så visst är ja, det var min nästa fråga. Mm, för att vi alltså, slogs ju fram tills att vi var, vi är 31 nu. Och vi slogs fram tills att vi var 25. Alltså, så det krackar slut. Alltså slogs på riktigt, jag har lite ärr här. Ja, hon har ju rivit mig. Alltså. Nej, inte där. Men nej, ni slogs aldrig. Nej, inte så mycket. Nej. Det, där det här är en tatuering. Du kan komma och titta nära här. Det är ju, jag har det fjärnat nu. Ja, vi har tagit bort den. Ja, med laser. Men här, den där lasern var... Men gjorde det ont? Ja. Jätte. Har ni några tatueringar? Ikke en. Men ni vill ha det? Det vet jag inte. Sleeves. Vad säger pappa? Ja, det är tatuering. Jag säger det är 14 år. Ja, det är några år kvar. Ja. När förstod ni, det finns något speciellt ögonblick i karriären när ni förstod att så här, nu är vi riktigt kända? Efter VG-lista 2015 så begynte vi att förstå att det var, vi hade väldigt mycket fans då. Att det var många som likte att höra på musiken vår och sånt. Så det var då vi begynte att förstå att det var något av detta vi kunde ge på med då. Det var väldigt... Kan ni inte prata lite om era fans? Jag har förstått att ni tycker väldigt mycket om era fans. Ni bryr er om dem också. Mm. Vad är det som är så bra med era fans? Det är nästan som familj för oss. Vi passar på dem, de passar väldigt mycket på oss och ja. Det, utan dem kunde vi inte ha gjort detta då. Nej. Har ni många fans som följer mer från stad till stad så att ni har samma som ni vet så här, hej hej Rebecca. Ja. Vi har någon stalkers. Till och med det. Stalkers. Aha. Ja, för det hade ju jag lyssnade på en radiointervju med er och då sa ni att folk kommer hem till er. Det också. Men är inte det lite obehagligt? Jo, det var lite sån vi har ju egentligen inte väldigt lust att folk ska komma på besök och höra och spöra om såna ting och sånt. För vi där kan vi liksom vara vanliga gutter då. Men med en gång det kommer någon må vi skifta kläder, ta på parfyme och ordna håret eller forskjellig och göra såna ting då när de kommer inom och sånt. Och så är det liksom ja det på sommaren så brukte det att komma det kunde komma till 3-4 forskjellige familjer på dörren varje dag inom som skulle ta bilder och sån för de kört förbi eller skulle vara på ferie där då. Jag tänker att hemmet är så himla privat. Jag måste man ju kanske någonstans få vara själv. Men hur är det här om ni går runt här i Stockholm? Det går inte. Nej. Vad händer? Nej. Ska vi gå ut och kolla? Ja. Ska vi gå ut? Vi tar en dra till Globen. Ja. En timme för konsert och så går vi bara till Globen. Men vad händer då? Da blir vi alle slenger seg på. Men har ni gått ut og noen ting på staden? Nei. Vi, vanligvis gjør vi ikke det når vi er i Oslo eller noe sånt, fordi de vet hvor vi er uansett. Sånne stalkers da, så vet de hvor vi er. Men har ni stalkers som ikke er så trevlige? Altså, nei, stalkers som er veldig snille. Ja. Det er ingen som gjør noe dumt? Nei. Nei. Veldig snille. Snille stalkers. Vad, vi börjar med Martinus, vad är det bästa med din tvilling? ja, det är vanskligt, nej. jo, han är väldigt snill med mig och så kan vi göra väldigt mycket och så kan vi göra väldigt mycket samman utan att det blir på något sätt tight. Så är väldigt rar då. Och så är han faktiskt en god ganska, ting. Och så är han faktiskt ganska god musiksmak också. Men är rar är konstig. Nej, rar är weird. Annars så kan man ju, alltså på svenska är rar, söt, gullig. Det hade ju varit gulligt. Yes, han säger det söt. Vad är det bästa med din tvilling? Han är morsom. Det är allt, yes. Nej,
si noe mer da. Ok, du har fine øre. Du har litt synd om henne. Ok, du har fin øynefarge. Han er likadan. Ja, men du har en likadan. Jeg har også brune øyne. Ja, men hans personlighet da, hur är den? Väldigt sån energi. Han har väldigt mycket sån energi. Ja, mer energi än det. Han är väldigt snill. Tusen tack för du sa det. Ja. Ja, nu sa han att jag var snill. Men är ni lika som personer? Nej, vi är helt olika, akkurat som alla andra. Mm. Vi är inte samma personer. Fast vi är ändå både lika och olika. Mm. Som personer. Ja. Mm. Likadana skor. Mm. Vad är din då? Det är en släktring. Oj, kul. Men jag tänker, vi är ju också tvillingar och blir väldigt ofta jämförda. Vad vi presterar och så här. Jag gifte mig först till exempel. Och då... Jag har inte gift mig. Ja, nej, för det är så jag på den. Ja, det är den. Oj, ja, den ja. Ja, den lilla diamanten. Det här är, jag fick ett barn. Varsågod, grattis till barnet ring. Men blir ni jämförda? Som ja, på allt. Vi är sån när vi är på hotell och sånt, så är det alltid som första man till dörren där vi går, bor och sen som första man in och så är det första man att se det också då. Sån varje gång efter färdig att spisa frukost, upp trapporna, första man. Vi tävlar ni om allt. Ja. Gör ni det? Ja. Jaha. Vem är bäst då? Vem är? Ja. Du håller med. Hä? Nej. Ja, så är det alltså, bara. Nej, det är med. Det vet du, inte sant? Nej, jag var först att säga det, så där vant jag allerede hem. Finns det någonting som ni... Men kan jag ställa ett spörsmål? Vem av dere har bäst humor? Det är jag. Ja, det är det faktiskt. Det är sjukt mycket roligare. Okej, den som har bäst humor är oss, det är med. Ja, det håller du med? Men när förstod dere att dere blev kjente? Ja, men det var ju... Nyligen. Skulle jag nog säga. Ja, folk kommer ju fram till oss också och vill ta bilder. Det är de här mammorna här i Sverige. Det blir inte riktigt samma crazy uppslutning. Har ni telepatisk förmåga? Ja. Kan betyda det? Alltså om du nu gjorde det illa på benet så känner han det. Oj. Ja, egentligen. Kan ni tänka varandras tankar? Ska vi se en sang samtidigt och så ser vi vem som gör det. Okej, rätt. Nej, vi ser namnet på sangen. Ja. 1, 2, 3. Goldwater. Vilken sång? Goldwater. Okej, inte är en av våra då. Okej, grejt. Helt förskälligt. Ja. Men jag säger så här, en maträtt. 1, 2, 3. Taco. Nej, men du sa. Oh ja. Ah nej. Okej, okay, grejt. Vi tar sången igen. Men ta sången igen. 1, 2, 3. Chill Bill. Let me love you. Ta ett djur då. Ett djur. Okej. 1, 2, 3. Hund. Åh! Vi klippte det så att det var... Gud! Jag trodde det var telefon. Okej, en gång till. Vad ska vi ta då? En färg. Är det vi som är tvillingar? Det var så många. Okej, 1, 2, 3. Röd. Åh! Men det är helt sjukt. Okej, okay, docker färge. 1, 2, 3. Svart. Så. Nej. Du är så skuffad. Okej, vi... Clash-märke. Klärmärke. 1, 2, 3. H&M. Okej, med Martinus. 1, 2, 3. Criminal damage. Oj. Det är klärmärke, väldigt bra. Tack för det. Är det norskt? Nej. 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 Sko. Okej, rätt. Okej. 1, 2, 3. Easy. Okej, nu måste fortsätta. Du ska inte vara med och säga. Jag likar en pekleken. Ja, pekleken. Okej. Vi tänkte måste vi kanske göra det samtidigt också. Vänd dig om då. Men det måste jag inte. Nej, okej. De sitter ju så. Okej, ska du ska peka. Vi kan inte peka på varandra. Nej, vi ska inte se. Nej, vi ska inte se varandra. Nej, men det kan ni. Ja, så länge. Vem föddes först? Vem kommer alltid för sent? Vem äter mest godis? Okej, men vi måste... Vem sjunger bäst? Vi ska ju hinna bara... Ni får lära oss några dansmoves. Vi är inte så bra på att dansa. Okej, grejt. Några enkla. Okej, grejt.
Jo, jag pekar. Då får vi ska vi stå där. Ja, jag kan filma lite sen då. Ja, kanske jag borde lära dere før dere prøver. Okej. Okej, greit. Først. Hello, hello, hello. Først tar dere den første foten venstre. Ja. Nei, ja, ikke i bakken. Sånn. Men det er bare rakt ut så. Ja. Okej. Okay. Og så sånn. Oh, jenta. Oh, ja. Nei, nei. Sånn. Nei, du må vente. Okej. Okej. Ta det med ro. Ja. Okej. Aha, bak. Oh, ja, den samma foten. Ja. Bak. Jag okay. Dockar hopp när den ska bak. Nej, inte. Jag hopp. Jag hoppar. Ja, okej. Okay. Mm. Boom. Ja. Okej, okay, rätt så. Boom. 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 Ja, det är fantastiskt. Ja, se där. Oj, så sjukt. Så så. Det är elektriskt. Nej, jag vill göra. Det ser ut som att det steppar. Okej, vi glömde vi bort redan. Vi kan göra något med armarna också. Ska jag visa hur vi gör det? Och då hoppar upp på nu. Se, det här vi gör det. Kolla, kolla. Ja, det. Okej, okay, se nu. Det här vi gör det. Boom, boom, boom. Åh, det gick ju jävligt fort. Boom, boom, boom. Jag ska säga att vi är ganska nära. Vi följer upp när vi får följa upp i Globen. Om ni vill ha oss som någon form av dansare på TV. Ja, men då säger så. Tack så mycket. Ska vi säga hej då till våra YouTube. Okay, hej då alla. Hej då. Tack hejdå. För att ni tittade. Andra tittade. Han är mycket jobb.